sån eller? Ja, jag hojtar till när det är 30 sekunder kvar ungefär. 9 pil. Ja, då kör vi 9 pil. Det blir perfekt. Ja. Är det pausen för detta? Vad sa du? Är det pausen? Eller står det med en dag var det en paus mellan seten? Alltså vi körde ingen paus sist, men ska vi köra en paus om det blir efter 3 set då? Ja, men ja, det funkar. En 2-3 minuter någonting. Ja. Om det är okej för ledningen. Ja, absolut. Ja. Kör. Yes. Ja. Nu är det 20 sekunder kvar ungefär. Yes. Ska jag bara gå hämta en bil snabbt då? Tvåbruk är det. Nu får man hämta en bil. Och kväll då, damer och herrar, då är det dags att köra den andra matchen för kvällen. Och som vi följde i förra matchen så gav vi information att det här är ju ett Belgian Power-möte. Belgian Power är ju en väldigt duktig klubb här i Stockholm, vunnit Superligan ett par gånger. Och är för Edvin Torbjörnsson och Viktor Tingström. Viktor Tingström som är den yngsta och senaste medlemmen i Belgien. Våra spelare har ju representerat landslaget. Edmund har ju representerat både junior- och seniornivå och Victor på juniornivå i väldigt många år. Detta bör bli en väldigt spännande och jämn match. Ja, innan vi börjar Victor, kör hårt, kör det du kan. Normala spel så kommer vi verkligen, som vi brukar säga, smälla i tavlan. Väldigt fina poäng och fina utgångar. Jag ska ryka. Ska vi köra 9 piller eller? Ja, ni kan börja när som helst. Ja, vi kör 9 piller. Nu fick jag höra härifrån. Eftersom bakom som inte ni hör att nu kommer de kicka igång här när som helst, så att Viktor banan till vänster, Edvin banan till höger som ni ser. Och denna match kommer också spelas bästa 5 set, 5 längs. Och ni som är med för någon vecka sedan och kollar när Viktor Tingsson spelar vet ju att hans spets gick av på hans Gary Anderson-pilar. Det har inte fixats än, så att han spelar med Barnevel-pilar. De mest klassiska för Marvel-filen skulle jag säga. Edvin kör ju sina klassiska Phil Taylor-pilar som han har spelat med i många år. Och lite rolig kuriosa angående dem, det är för att många år sedan så blev han lite arg på en tävling här i Stockholm och skickade in dem på tågspåret på vintern. Sen när det blev vår, sommar, så tittade han ner på spåret. Han hittade 2 pilar här på vintern, men så tittade han ner på spåret och då helt plötsligt såg han att det glänste till, så hittade han faktiskt en sin sista pil. Så de här pilarna har övervintrat på ett tågspår för många år sedan. Så att han är ju väldigt fäst vid dem. Och de här pilarna, om ni som vet och ser Edvins pilar, de är ju silvriga idag. När han hade dem från början så var de helt guldiga. Så han har nött av den legeringen. Vi ser att spelarna kickar igång här. Jag vet ju att för Victor är väldigt prestigematch. Han har bland annat sagt att Edvin och Oskar Lukasek är ju 2 förebilder för honom. Och det var ju bland annat en av anledningarna att han gick till Belgien då från spikkastarna här i Stockholm. För att få spela med dessa 2 fantastiskt duktiga dartspelare. Så att förhoppningsvis så
sätter han inte allt för hög press på sig och kan spela sitt spel, för att han är en fantastiskt duktig och talangfull dartspelare som absolut matchar Edin i både poängspel och dubbelspel. Åttiofyra. Femtionio. Ett jämnt lägg här. 156 på Viktor, 152 på Edin. Två trippel 20 för en bra dubbel. Viktor kan få in en trippel här, lämnar 56 väldigt fint där. Blir press på Edvins 152. Trippel 20 första, sitter fint. Otur för Edvin, får studs på andra. Lämnar 72, så enkel 16 för dubbel 20 här för Viktor för att ta ledningen med 1-0 i legs i första set och hålla sin serv. Plus 3. Och det gör han. Fin utgång där från Viktor. Stabilt spelat. Gör, som jag ser, 21 pil. Kollar serven. Hundra. Femtionio. Vad säger, som jag brukar säga här också, har ni några frågor, funderingar, någonting ni undrar över, tips eller råd hur vi kan göra detta bättre, 96. Tips eller råd hur jag kan göra detta bättre, hur gamla som sköter streaming, allt ni kan komma och tänka er. Och skriv det gärna i chatten, så tar vi upp det. Och ytterligare en gång så ska vi tacka Dio Trailers och Dala Dart som hjälper till med sponsring för detta fantastiska evenemang, så att det kan hålla igång och göras bättre. Nittiofem. Vi pratade om räkningen tidigare i matchen. Eller matchen, förra matchen. Evin på 303, börjar på 19. Försökte få 7 träffar på 19, det vill säga 133. Skulle lämna då 170. Bra räknat av Edvin. Och 5 träffar då, lämnar då 208. Så kan han göra en fin score här, kommer ju sätta en bra utgång. Jag har 80 i tavlan, 100 stabilt spelat, 108 kvar när han kommer tillbaka. Och se vilken press som Viktor sätter på honom. 98 lämnar 160. Och en är från 108, många olika vägar. Även går trippel 20, får enkel. Enkel 5, 83 kvar, trippel 17 då för att lämna. Får lämna 66 om han kommer tillbaka. Vi ser Viktor på 116. Enkel 19, trippel 19 för dubbel 20. Otur för Viktor, fan, en trippel 7. Lämnar då 76. Kanske 60 idag fram. Evin brukar gå trippel 14 på 66. Då är det 52 kvar, enkel 12 för dubbel 20. Lite lågt, lämnar 20 om man kommer tillbaka. Viktor 56, vi såg han tog ut det för 1-0 ledning. Enkel 8 första. Enkel 16, dubbel 16 för en 2-0 ledning. Och en enkel 16. Så Edvin får ju chansen här på dubbel 10 och kvitterar till 1-1. Och sätter du på första. Kvitterar till 1-1. Viktor missade tyvärr för hans del att tyvärr för hans del missade han dubbel 16 och tar ledning med 2-0. Men som sagt, han har ju även serven då för att ta ledning med 2-1 i detta set. Så han har ju servfördelen. 96. 60. 81. 100. 2 spelare börjar hitta mer trippelkänsla nu för att
det är ju det som vi vet att båda dessa spelare har ett fantastiskt tungt poängspel. Och det är väl det som man hoppas som motståndare i detta läget de inte ska hitta. Men vi som tittar på matchen vill ju självklart se deras fantastiska poängspel från båda två. 1, 3, 4. Viktor på 94 i det här läget. Bör gå trippel 18 för dubbel 20. Hade han varit med under press, då hade han gått på bulle. Trippel 18 för dubbel 20 och gör fantastiskt. Yeah. 2 pilars. Mycket fint sätt av Viktor. Och en 14 pilars. Mycket stabilt spel. Håller sin serve, som sagt, är väldigt viktigt. Och då ska vi se. Håller Edvin sin serve, då kommer vi ha ett avgörande lägg för 1-0-ledningen i set. Bryter Viktor. Och han leder med 1-0. 60. 140. Edvin får en studs där. Han har kastat 80 poäng i tavlan. Det skulle vara en studs på flightsen där. Otur för Edvin. Så Viktor kan hugga lite på den då. På Edvins 80-score. Och det gör han fint där. 134. Nu är det ett jämnt lägg här igen. Edvin får en 21 kvar. Se vad han ställer ner på. Finner den. Lämnar 128. När han kommer tillbaka. 94. 94, ska vi säga 128. Trippel 18 första från Edvin Börgen går på. Trippel 20 för Bullseye. 90 kvar. Bullseye eller trippel 18. Enkel 3 för Edvin lämnar. 87. Ska vi se om Viktor kan ta ut så kallade Big Fish. 54. Det gör inte, men han gör ju det näst bästa. Ställer en ren dubbel, 36 kvar. Press på Edvins 87a, trippel 17. Och så dubbel 18. Missar tyvärr, 2 pilar där. Och då ska vi se, dubbel 6, eller förlåt, dubbel 18. Dubbel 9. 27. Lämnar då 9. Viktor har 3 pilar där för att ta ledning med 1-0. Så då ska vi se, Edvin har ju dubbel 9. Han kvitterade 2-2. Ser från Björn Flodén här som är, säger att något som är värt att nämna att Edvin väldigt ofta spelar långärmat, vilket är väldigt ovanligt i dart. Har vi egen åsikt om det? Ja, jag själv känner så att jag föredrar att spela i kortärmat. Men har även på lite senare tid spelat i långärmat i skjorta. Och tyckte faktiskt att det var rätt behagligt. Jag vet en annan duktig spelare förut, Bo Stompe, som spelar långärmat. Och jag vet Edvin berättade någon gång för jag frågade just om det. Och han har en preferens på hans långärmade tröja. Där tröjan slutar ner vid handleden så har han en preferens när han kastar. Så för han så blir det en trygghet att ha det, berättade han för mig för många år sedan. Men som du säger, det blir väldigt ovanligt att spela med långärmat. Och mig veteligen på hög nivå så är det inte så många. Kostompa hade vi. Vi hade min favoritspelare Paul Nicholson som spelade i långärmat. Och senare till sen har ju säkert förut gjort det. Som inte nu. Och där ser det ut som att Viktor trycker in en 180. Och kommer tillbaka i läget väldigt fint där. Edvin hade ju öppnat 140-41. Tagit fördelen där. 1-3-7. Nu har vi tillbaka till ett väldigt jämnt lägg här. Som sagt, det är ju ett avgörande lägg för att vinna setet. 60. 57. Vad är vi lämnar ner på då? Kassa 57, lämnar 126. Viktor på 149. Ser enkel 5 första. Kan han ställa ner en fin utgång? 30. Oturligt där för Viktor kastar 30. 126, trippel 19. Äger det, trippel 19 för Bullseye. Och så Bullseye för Edvin.
Och 25, lämnar 25. Då ska Victor på 119. Trippel 19 första. Ser man på trippel 19 eller enkel 19? Trippel 19, 62 kvar. Trippel 12 och enkel 12. Trippel 12 för dubbel 13. Oh! Mycket bra försök för Victor. Lämnar 13. Mycket fint försök. Edwin på 25 då. Enkel 9 för dubbel 8. En tight första, kan han få den som en riktpil? Och han är under där, ser ut som svårt att avgöra med kameran. Ni har ju redan hört det har inte jag, för jag har inte spelat sig ut. Och han får in den sista, mycket fin utgång där på Edwin. Bryter ju också Victor Schurv till 1-0 då i set. Otur där för Victor när Edwin öppnar 140. Victor sätter, den sitter i talan första men ramlar ut. Otroligt där för Victor, så han svarar tyvärr för hans till och med en 40. Och sagt, jag gärna det som Björn Flodén gjorde. Ställ lite frågor för det är väldigt kul. Det är kul för oss att interagera med er spelare där ute. Men Victor följer sin 40 med en 180 och kommer tillbaka i läget väldigt stabil. Det är sådana här pil vi vill se både Victor och Edwin göra. Victor har gjort sin andra 180 i matchen. Edwin har inte träffat den än, som jag säger. Tvärsäker på att han kommer göra det. Fem till åtta. Fint sista från Edwin där. 95 lämnar 108. Så jag har Victor på 148 då. Det är väldigt fina pil från Victor där. Lämnar 67. Vi ska se vad Edwin gör på 108. Enkel 20 första. Går han till på 16 andra? Ja, det gör han. Får en 7 och 81 kvar. 84. 84 kastat. Lämnar 24 om han kommer tillbaka. Vi får se Victor här nu. Det här är ju väldigt viktigt för Victor. Väldigt skönt också för hans del. Och man kan sätta dubbel 8 och ta ledning med 1-0 direkt här i andra set. 58. Oturligt nog. Får en styrning. Lämnar 16. Även på 24. Dubbel 12 för att hålla sig sur och ta ledningen. Och den sitter direkt på första pilen. Victor får ju lite chanser. Tyvärr för hans del så sätter de inte. Han måste sätta de chanserna han får dem mot en sån duktig spelare som Edwin. Victor är ju med. Har många lägen. Måste knipa dem. 100. Nittiosex. Nittionio. Fyrtiofyra. Det här Victor lämnar en fin utgång på
36 kvar när han kommer tillbaka. Vill ju gärna självklart hålla sin serve här nu så att han kan komma tillbaka till 1-1 och inte ge Edvin allt för mycket försprång. Känns det att han hade ju chansen dubbel 18 tidigare i matchen. Börjar sätta det nu då. Så dubbel 2. Lämnar 2 då. Om han kommer tillbaka, det vet man aldrig. Edvin på 138. Det här är ju en rolig utgång. Även kallas för Keith Deller. När man VM. Och Edvin kan kasta en fin 118. Lämnar han på dubbel 10. Om han kommer tillbaka. Victor på dubbel 1. Viktigt läge här nu. Vill du gärna inte släppa iväg Edvin till chansen till 2-0-ledning. Plus 3. Yeah. Och den är viktig sista. Plus 3 för Victor. Väldigt, väldigt viktigt. Håller sig kvar i detta sättet. Genom att hålla sin serv. Och som sagt, Victor vill ju gärna bryta Edvins serv så att han kan ta det till 2-1 i lägg och så har han chansen då att hålla sin serv för att då kvittera till 1-1. Jag gillar hur hans matte fungerar många gånger här också. Det är enligt väldigt starka. Han är en fantastiskt duktig dartspelare, men jag älskar ju hans räkning också många gånger. Det är så fantastiskt kul att se. Så att får ni möjlighet att se Edvin spela, kolla mycket på hans räkning, för där får vi vinna väldigt mycket fördelar. Det är ju två pilar. Han har 100 kvar, får han in sista. 94. Han går trippel 18, lämnar 46. Alltså att Edvin så många gånger när han har gjort så där, till exempel när han har haft dubblar på dubbel 12, dubbel 5, dubbel 20 och de sitter så där, han får in sista, helt fantastiskt. Men där får han en triple 18, lämnar 46. Se vilken vägen går, om man går 14 eller 6 eller 10. Egge 14, dubbel 16. Rätt kastat, lämnar 16. Och nu är det så här, Victor i de här lägena måste ju ta de här chanserna. 154 är självklart en svår utgång. Absolut inte omöjlig. 39. Plus 2. Och där sätter Edvin pilen. Tar ledningen med 2-1 i lägg. Väldigt viktigt nu för Victor att hålla sin serv. Gör han inte det, ja då bryter Edvin serven och då har vi 2-0 i set. Nio. 82. Femtiofem. Hundra. Men vet du som sagt, Victor har ju väldigt mycket, han sätter väldigt mycket press på sig själv. Han vill ju verkligen prestera mot dessa fantastiska spelare. Framförallt när man möter någon från sitt eget lag. Men självklart prestera ännu mer. Lämna 148 Edvin. Eller förlåt mig, Victor. Såklart Edvin på 260. Kan han sätta press på Victor? I det där gör han tyvärr inte det. Om han inte får en till trippel lämnar ju då 140, det gör han. Fint räddat därifrån Edvin efter en enkel etta.
60. Vi är på 140. Går han topp, topp eller går han trippel 20, dubbel 10? Jag tror han gick topp, topp där. Viktor, 88. Trippel 20, dubbel 14. Enkel 20, 18 för bull, trippel 18 för dubbel 7. Går högt 18. 43. Missar tyvärr för hans del bulle. Lämnar 45. Edvin då på dubbel 20 för att ta ledningen med 2-0. Och det gör han. Sitter fint där. Tar en 2-0-ledning mot Viktor. Så nu har surven i det tredje setet. Måste ju vinna detta. Bör ta tre raka set nu för att vinna matchen. Vinner Edvin ett set till, då vinner matchen. 140. 69. Och där hittar Victor sin spelare. Efter 140-180 i detta lägg, som sagt, han måste ju vinna lägget. Eller förlåt mig, setet. Hålla sig kvar i matchen. Och då är det, när man har surven och kickar igång sådär, det är en fantastisk skön känsla. Jag vet inte vad det kortaste setet vi har sett på streamen här. Jag vet att jag har sett 12. Men om vi har sett de 10 pilar innan, 11 pilar behöver jag ha sett. Kan Viktor matcha, kanske komma ner och skjuta på 10 pilar? Gör han tyvärr inte i det här läget då. 59 lämnar 122 när han kommer tillbaka. Vi får se vad han kommer göra på den. Jag skulle föredra trippel 20 i det här läget och bara ställa ner. Behöver inte gå bullevägen, det vill säga trippel 18, 18 bulle. Men trippel 18 är bara för att lämna dubbel 7. Viktor gör den vägen, får en 4. 98 kvar. 4, 4. 78. Visst, det är preferens som vi har diskuterat förut. Vad man föredrar. Viktor gör ju, han har känt där. Hade suttit, ja, varför inte gå på den. Skön utgång 122. Vi ser 78. Jag vet att Viktor brukar gå 14. Jag tjatar på 18 och det gör han. Dubbel 10. 58. Utanför. Kommer ju få chansen också med tanke på att Edvin är på 198. Jag har sagt, Viktor vet jag på 78 tidigare gått 14, lämnat 36. Var han enkel, då han 64, då går han 14 för bulle. Jag har tjatat på honom många gånger att gå 18. Nu gör han det, så det är skönt att i alla fall att någonting man säger går in. Och då sätter han dubbel 10, håller sin serv och tar ledningen med 1-0 i detta set. Som sagt, Viktor måste ju vinna tre raka set för att vinna matchen. Vinner Edvin ett av dessa tre set, ja, då vinner han matchen. Vi vill ju självklart se flera 60. Än tre set. Vi hoppas ju lite, får jag väl säga. Man ska ju inte som kommentator eller om man följer någonting så här, domare eller vad man nu kallar det, ska ju inte, när man är involverad i matchen, att heja på någon. Men på det sättet hejar jag ju på Viktor, för jag vill se bra dart. Och dessa är ju två fantastiskt duktiga, lovande, talangfulla spelare som vi har här i Sverige. Då vill man ju se så mycket dart bara går. Någonting som jag tycker är spännande att se med Edvin, som sagt, om ni har sett han spela, så vet ni också att hans pilar ligger väldigt platt på tavlan. Och det ser man också när han spelar här. Och det tycker jag är som fascinerande när man ser med så stora flies. För när man spelar med stora flies så är det oftast att man får en upprätt vinkel många gånger. Och ni som vet, Edvins grepp, han håller ju verkligen över hela pilen. Han håller alltså 140. Pekfinger mot flightsen alltså. Han håller mot kanten och sen så långfingret mitt på pilen. Och sen ringfingret då på spetsen. Så han har nog den längsta greppet jag sett på en dartspel. Och ändå får han dem ligga så platt och fint i tavlan. Otur där för Edvin, 24 kastat, 92 kvar. Se om vad Viktor sätter för press på honom i detta läge. Han behöver ju minst en trippel för att sätta ordentlig press på honom. Kan de få in flera stora tripplar? Väldigt skönt, Viktor. 55, 144 lämnat då. Se om Edvin, går han bullevägen eller går han trippel 20? Han går trippel 20, 72 kvar. 65 kvar, blir en grön bulle. 75. Edvin är så duktig, han är ett röd bulle. Ni som kan en dart och kan de gamla legendarer, Bobby George. Så man ska inte gå på
grönbullen när man har 65 kvar, för då siktar du för att missa. Du siktar ju faktiskt för att gå på bullen där. Så han sa det att han går inte bullen när han har 65, då siktar han för att missa. Tretton. Det måste ju bli något konstigt här. Ja, Evin säger att han har 17 kvar. Jag tror att han har 15 kvar. Så att det är någon lite matte miss där. Och Viktor, tyvärr fanns det miss, och en pil på dubbel 20 lämnar 32. Så Edwin har ju 4 kvar. Om man får in en dubbel 1, som sagt, han har trollat in sådana här pilar förut. Jag fattar aldrig hur han gör. Tyvärr var han sen denna dubbel 20. Vilket läge nu för Viktor. Kunna ta dubbel 16, ta linje med 2-0 i setet och ha lite trygghet i det. Plus 3. Tredje pilen. Ja. Är väldigt tight. Som sagt, ni vet vad som hänt. Jag har inte gjort det. Som sagt, Viktor kliver där. Mycket fint från Viktor Tingström. Håll och bryter serven då. Och nu har chansen att hålla sin serv. Och då reducera till 1-2 i set. 46. Viktor ser att det skulle vara väldigt skönt, både för han själv och självförtroendet, att få ett komfortabelt lägg, hålla serven, komma tillbaka lite i matchen, 1-2, för att sen gå in i Edvins serv, för att han har ju brutit Edvins serv här, så han vet att han kan göra det igen. Och han har ju fått en skön start med 80-140, medan Edvins öppnat 46-45. Och Viktor gör 95, så det är ju hyfsat komfortabelt läget hittills. Men som sagt, man ska kliva också. 95. 100. Fin hundring där från Viktor att trolla in den där i hörnet. Och lämnar då 86 nu när han kommer tillbaka. Trippel 18 för dubbel 16. Mycket fin första. Kan han göra en 14 pilars? 15 pilars och hålla sin surf komfortabelt. Lämnar dock 32. Och skulle det då bli ett fjärde set, så kommer det vara en liten paus på 3 minuter. 60. Så att spelarna får vila lite. Fylla på batterierna. Och det gör Viktor väldigt fint där. Kliver ut där på dubbel 16. Kommer tillbaka i setet. Tar det komfortabelt med 3-0. Vi tar en paus och så är alldeles strax tillbaka. 5 minuter. 5 minuter. Yes.
Jag var tvungen att byta flight då, vänta. Jag är trött. Ska vi inte spela oförberedd? Ja, kör på då. Ja, god fortsättning, gubben. Samma. –84. –55. –Då är vi bak igen då, i fjärde sätten nu då, mellan Edvin och Viktor. Som sagt, Viktor måste vinna sätet för att hålla sig kvar i matchen. Vinner Edvin sättet, då vinner han matchen och Edvin har ju fördel att ta serven. Så han har ju serven i första, i tredje och i ett eventuellt femte lägg. Och det är det som är fördelen att ta, för man vill ju alltid ha serven. Då har man tre pilar före motståndaren. 140. Mitt i nio. Här kommer ju spelarna ner. Edvin ställer 78 då efter 12. Trippel 18, enkel 18. Då är det enkel 20 för dubbel 20. Och tar ledningen med 1-0. 58. Oj, så där missbrukar man inte se från Edvin får jag säga. Väldigt låg 20 på när han är toppkvar. Kan vi gå till lyfta 161 här nu? Otur på andra, enkel 17. 97 kan alltså att lämna 64. Edvin på dubbel 10 brukar ha vill på de här högra sidodubblarna. Det fick jag ju äta upp mitt ord. Det var han ju inte där, tyvärr för hans del. Och här har ju Viktor läget att bryta, så man måste göra det här sättet. Enkel 16. Och det är 16 för 32. Och han får in den tredje pilen där, mycket fint. Och där kommer ju det välbehövliga breaket för Viktor. Så han måste. Och här nu, Viktor, som sagt, håller han sin serv, då har han ju väldigt fördel. Då leder han med 2-0. Har självförtroendet. Som sagt, han tog ju förra sättet med 3-0. Så han har ju tagit här nu. 80. Fyra raka blir på det sättet. Kan han då fortsätta hålla sin streak på det? Ja. Då kommer det komma till ett avgörande sätt. Och det är klart vi vill se ett avgörande sätt. Och som sagt, jag kan inte till och med säga det. Har några frågor, funderingar, tips eller någonting, skriv jättegärna i chatten på YouTube. Väldigt kul att se, man får interagera med er spelare, er tittare. Så hör gärna av er om det är någonting ni undrar över. 40. Och det här ser ut att vara en välbehövlig och väldigt fin 180 från Viktor. Lämna 104. Ska jag ge en svar med 180? Otur för Edvin, 140. Viktor har ju 6 pilar för 104 här. 20, trippel 20 för dubbel 12. Engel 20, trippel 8, trippel 16. 48. Lämna då 56 när han kommer tillbaka. Vi får se vilken press han får från Edvin. 100. Det är en undring. Lämna 96. Viktor på 56. Enkel 16, dubbel 20. 36. Enkel 20, tyvärr för Viktor. Edvin på 96, trippel 20 för dubbel 18. Klockan trippel första. Utanför andra. Och sätter tredje. Edvin bryter tillbaka direkt där. Då måste Viktor byta än en gång för att vara kvar i matchen. Håller Edvin sin serv två gånger i rad, då tar han matchen, bryter Viktor och sen håller sin serv. Ja, då
då är vi i ett avgörande lägg. Eller från mig, avgörande sätt såklart. 44. Vi gick där på Viktor. Bra hugget också. Edvin öppnar 44. Viktor svarar med 134. Så han ligger 90 poäng före här. Väldigt skönt för Viktor. Det där var extremt tajt. 135 ser det ut som för min del. Som sagt, jag ser inte och hör inte exakt också innan. 45. Femtioåtta. Kan jag säga. Lämnar 222 kastar och 58. 164 kvar. Viktor spelar mycket 153. Fint smart där. 133 lämnar 129. 60. 3 på 20 för Bullseye för Viktor. 90 kvar. 57. Lämnar 72. Edvin på 104. Ripper lite av 47 kvar. Enkel 15 för dubbel 16. Klick 72. Utanför. Då har ju Viktor chansen här som sagt. Han har 72 kvar. Måste ju bryta. Enkel 16. Enkel 16 för dubbel 20. 52. Han går. Tyvärr fanns det lite lågt. Edvin på 32. Hålla surven och gå fram till en 2-1 ledning i fjärde set. Det är en riktbil för Edvin. Ytterligare en riktbil. Sen använder de. Han sätter precis tråd innanför. Så Viktor, dubbel 10 för att bryta tillbaka igen då. Plus 2. Och han sätter den. Då ska vi se här nu. Väldigt viktigt Viktor här nu. Som sagt, han behöver hålla sin serv nu för att vinna setet och gå fram. Det tredje och avgörande, eller förlåt, tredje, femte avgörande sätt ska det vara klart. 85. Ja. 36. Fram till 7. 57. 98. 440 där från Edvin. Nu är de ju jämnt här igen. 206 på Viktor, 224 på Edvin. Vi vill gärna ha en hög score. Öppna ju med trippel. Så utan stabil hundring. Lämnar 106. Se vad Edvin gör för 224. Kan han få in en trippel eller två? Sätta fin press på Viktor. Bra första pil. Bra andra pil. Ska han göra en andra 180 i matchen? Och det gör han. Sätter den största pressen på Viktor. 106 då från Viktor. Trippel 17 nu för Bullseye. 42. Edvin på 44. Det är 12 för 32. Enkel 9, 35 kvar. Enkel 3, 32 kvar. Och han sätter den längst ner i hörnet. Bryter tillbaka igen.
Och då har vi det här läget nu. Ska Viktor hålla sig kvar? Vi har ju bara sett breaks i detta set. Fortsätter det så, ja, då vinner Viktor setet och vi kommer till ett avgörande. Skulle Edvin då för första gången i det här setet hålla serven, då vinner han matchen med 3-1. Jag får in en väldigt fin 140. Behövligt det här läget. Få försprång. Viktor får in en trippel på sista pilen som man behöver där också. Fem till nio. Nu är det ju, smäller det ju talen här, både från Viktor och Edvin. Nu blir det ju jämnt här. Ska någon av dem göra 6 pilar härifrån? Det är det som kommer att behövas. 97. Edvin med 97, lämnar 120. Viktor på 184. Får en trippel första. Enkel andra. Jag är på sista. Stabil hundring, lämnar 84. Om han får chansen. Enkel 20 på Edvin. Trippel 20, dubbel 20 för match. Och det är väldigt tajt där från Edvin. Fin sista. En hundring, lämnar 20. Viktor på 84. Trippel 20 för dubbel 12. Trippel 14, dubbel 11. 14 buller. Trippel 14 för dubbel 11. Och han tyvärr för hans del missar en. Edvin, dubbel 10 för match. Där grämer Viktor lite. Han får chansen. Tyvärr för hans del. Vi får se vad Edvin gör på dubbel 10. 3 pilar för match. Och han sätter den på första. Mycket spännande. Mycket jämn match. Mycket fram och tillbaka. Edvin tar ledning med 2-0 i set. Viktor kommer till 2-1. Får ett avgörande lägg här. Och det är väldigt fint spel. Bra poängspel. Dubblarna, ja, helt okej. Okay. Kunde självklart vara bättre. Runt 25% på båda spelarna. Väldigt kul att se. Det är sån här dart vi vill se. Och nästa gång.